jobbar som kulturchef i Sjöbo. Idag tänkte jag bjuda upp ett kulturtips. Just nu befinner jag mig på Florabiografen och biografen är ju stängd. Men även om biografen är stängd så kan man ju faktiskt se film i alla fall. SF har ju just nu erbjudit en streamingtjänst som heter SF Anytime. Och där kan vem som helst gå in och köpa film och titta hemifrån. Men alla som är över 70 år, de har möjlighet att göra det här gratis. Så att det rekommenderar jag. Gå in på deras sida och registrera er. Skicka ett mejl till dem så kommer ni att få tillgång till den här streamingtjänsten gratis. Men även om Florabiografen är stängd så pågår här febril aktivitet. För vi passar då på att renovera lokalerna lite grann. Och just nu har vi då gjort vid vårt pantry och vi håller också på att göra vid lite stolar så in i salongen. Så jag tänkte att ni ska få följa med mig och gå på en liten rundtur och se vad som har hänt.